Men först, på många IT-utbildningar så är andelen kvinnor försvinnande liten. Men nu kommer ett förslag om att kvinnor därför ska få utbildningen betald. Man ska alltså få sina studielån betalda av staten om man väljer IT-utbildning. Det här är då ett sätt att främja jämställdheten. Olga Stern, du är systemutvecklare. Välkommen hit. Du tycker att det här förslaget är bra? Jag tycker inte att det är odelat bra, men jag tycker absolut att det behövs liksom fler såna här konkreta förslag så att det blir en drastisk förändring. Och varför behövs det då? För att det ser så illa ut som det är idag, och IT, det är ett framtidsyrke och vi kan inte bara låta männen ta den arenan. Ge en bild av hur det ser ut då för de som inte har en aning. Alltså på IT-utbildningarna så är det kanske 2-3 tjejer per klass där det kanske är 100 elever. Och sen när man kommer ut på arbetslivet så är man ofta ensam kvinna bland systemutvecklare. Och det innebär ju liksom att folk är inte vana vid att se en kvinnlig utvecklare. Så då måste man bevisa sig, man måste kanske jobba lite extra hårt. Och folk förväntar sig inte att man är utvecklare, utan de tror kanske att man är receptionisten eller liksom ett annat klassiskt kvinnligt yrke. Mm. Ann Heberlein, välkommen hit också. För du är inte lika förtjust i det här förslaget. Du menar att det är diskriminering? Jag är av princip emot positiv och negativ särbehandling på grund av essentiella egenskaper som till exempel kön. Mm. Det, alltså, i jämlikhetens namn så tycker jag att förslaget är dåligt. Det finns ju naturligtvis en mängd olika yrkeskategorier där det ser ut på det här sättet. Vi kan ju se vårdutbildningar, pedagogiska utbildningar där det är då en övervikt kvinnliga kön där det saknas män. Och då får vi fråga, ska vi då börja subventionera förskollärarutbildningar till exempel? Ska då män som läser till förskollärare för sina studiemedel avskrivna och så vidare. Alltså när ska då samhällsnyttan avgöra vem som ska få sina utbildningar betalda? Och då hamnar vi till slut i en ohållbar situation, anser jag. Det är såklart ett problem att det är få kvinnor som söker till IT-utbildningar, men jag tycker inte det här är en bra lösning. Nej. Men vad skulle det spela för roll då? Jag tänker så här, du är ändå inne på att det här förslaget skulle kunna vara bra. Mm. Vad ser du då vad det skulle bidra med? Alltså jag tror verkligen att det här förslaget skulle bidra till att visa för tjejer att det här är något viktigt och att vi vill ha dit dem. Och jag tror också att fler tjejer skulle våga söka en IT-utbildning om de visste att det fanns många andra tjejer där. Jag tycker att det är en vad ska vi säga, jag tycker det är fel bevekelsegrund att söka till en utbildning för att man ska slippa betala tillbaka sina studielån. Jag tror nog att man ska ha andra ambitioner med att söka en utbildning än att man ska slippa betala tillbaka sina lån. Mm. Men jag tror inte heller att det är många som kommer att söka bara på grund av den anledningen. Däremot så kanske många som står och väger som faktiskt kommer att våga ta det steget, ja. Som idag väljer att inte göra det. Ja, men för mig är det viktigaste argumentet mot helt enkelt att jag tycker det är orättvist. Mm. Det ger en orättvis fördel så småningom. Eva Maria Svensson, ska fråga dig, för du är professor i rättsvetenskap. Du kanske kan reda ut det här. Är det här diskriminering av män, det här förslaget? Kan man säga det? Alltså all olik behandling är inte diskriminering. Och det är ju så att vi har en jämställdhetsprincip som innebär att staten är faktiskt skyldig att vidta aktiva åtgärder för att undanröja jämställdhet och för att ojämställdhet och att främja jämställdhet. Och det är vi skyldiga att göra enligt internationella konventioner som kvinnokonventionen och enligt EU-fördraget. Och svensk lag ger också ett visst utrymme för att vidta aktiva åtgärder. Mm. Sen så är diskrimineringsreglerna kan man säga en metod för att uppnå jämställdhet. Och en olik behandling kan i vissa lägen vara diskriminerande, men den är inte givet diskriminerande. Okay. Så här handlar det om en avvägning helt enkelt. Clarence Crawford, välkommen hit. För jag vet att du är inne på att det här är en dålig form av diskriminering. Det ska helt enkelt inte ske. Nej, man kan ju jämföra med även yrkeslivet. Hur skulle folk reagera om man skulle säga så att människor som jobbar på förskolor till exempel, där ska män som är underrepresenterade, och låt säga att de skulle få 10 000 kronor mera i månadslön, eller om sjuksköterskor som är män skulle få 10 000 kronor mera i lön, det skulle ju ingen acceptera, och det här är lika dåligt och lika diskriminerande, och det finns inget som helst utrymme för det här heller legalt sett. Det finns en... Det säger ju ändå... Ja, fast det räcker med att läsa diskrimineringslagen. Det finns en särskild bestämmelse där det står svart på vitt att ojämlik behandling av statligt studiestöd är olagligt. Mm. Men liksom, den större frågan här är ju naturligtvis den, vill vi ha ett samhälle där vi sorterar folk efter vilket kön de har eller vilken etnicitet de har på det här sättet? Så det är både
det är både, eller som Olga var inne på, om vi vill ha jämställda branscher. Så att säga. Vi har ju ett samhälle där folk redan sorteras in i kön och liksom etnicitet och sådär. Och då måste man ju på något sätt hjälpa människor att ta igen det minusförsprånget som de har. Och det bör man inte möta med olaglig diskriminering. Skulle det här förslaget mot förmodan gå igenom så skulle det leda till tusentals fall av diskriminering varje år. Och det skulle leda till domstolsprövningar och det skulle leda till fällningar. Nu viftar professorn, nu får du faktiskt komma in igen. Ja, för nu blir man lite osäker på vad som gäller här. Just detta förslaget skulle jag nog faktiskt hålla med om att det går för långt. Men jag menar att principen är att det sker en avvägning mellan allmänna intressen av att motverka ojämställdhet och individuella intressen av att skyddas mot diskriminering. Varför tycker du att det här förslaget går för långt? I det här förslaget så handlar det om, det är flera problem skulle jag vilja säga, för att här försöker man lösa en strukturell fråga med en åtgärd som riktar in sig på individnivå, och här missgynnar man vissa individer på bekostnad, eller man gynnar vissa individer på bekostnad av andra individer när egentligen problemet är strukturellt. Och då menar jag att ambitionen att göra någonting åt frågan är bra, för att vi måste göra någonting åt en ojämställd situation. Det har vi skyldighet att göra. Men just förslaget, är du ändå enig med det som kunnat, att det... Ja, man hade kunnat hitta bättre lösningar. Gustav Amberg, du är vice rektor på Kungliga Tekniska Högskolan. Det är ditt fel att vi debatterar här idag. Nej, jag ska. Så långt ska vi inte dra det. Men jag tänker ändå, det är på era utbildningar som det är en försvinnande liten del kvinnor. Vad säger du om det? Vad är det? Varför misslyckas ni? Alltså jag hör ju dig säga det här precis, hur områden är märkta, och IT och data av någon anledning i vår del av världen är väldigt manligt märkt. Det är ju inte alls så i, om jag har studenter från Pakistan och Iran till exempel, så blir jag mycket förvånad när de ser att det är bara killar som håller på med data här. Och det har råkat bli så. Och sen hör jag ju dig beskriva branschen. Det är klart att det gör att kvinnor har kanske rationella skäl till och med att tycka att jag kommer inte ha samma möjligheter här om jag ger mig på det. Och det måste vi ju motverka på något sätt. Och det är liksom, så jag håller helt med. Men du är ändå blygsam positiv till förslaget. Alltså jag tror att det kan vara ett Jag tror att det är helt avgörande att vi förstås använder alla människors kreativitet och kompetens, även kvinnors, i något så centralt som IT-branschen, som innebär mycket makt och inflytande och möjlighet till egen utveckling. Och så då måste man ju göra saker, måste göra någonting. Sen kan jag också se problem just med det aktuella förslaget. Vad ser du för problem med? Nej, men jag kan väl tänka att till exempel så, om det bara är en subvention som riktas till att få in en viss kvinna till en viss skola, så vad händer sen när personerna börjar på utbildningen? Ja. Då måste man ju jobba med den. Och sen kan jag också vara tveksam just till den tekniska saken som var i förslaget här, där man skulle göra det till, ge subventioner som man får kvinnor till. Men hur får man in fler kvinnor då? Eller är det ens ett problem? Jag tänker så här, måste man ha fler kvinnor? Eller måste alla branscher vara någorlunda jämställda? Så att säga? Vad säger du, Ann? Det kan man ju faktiskt också ifrågasätta. Vi måste också tillerkänna oss själva och andra ett visst mått av autonomi. Så vi måste väl också vara på det klara med att vi måste bestämma på individnivå vad vi vill göra med våra liv. Det är ju inte säkert att det måste vara så att det måste vara hälften, hälften överallt. Kanske är det så att det är fler kvinnor och män som vill vara sjuksköterskor. Det är ju inte säkert att det är ett problem. Det kan vi väl också få lov att tänka. Kan vi inte få lov att tänka det, Olga? Det kanske inte är ett problem. Ja, fast det är lite som grejen att vi får inte välja på individnivå, utan vi blir liksom, samhället slussar oss åt ett specifikt håll. Men är det verkligen så att inte du själv kan välja? Du har ju gjort ett individuellt val att välja någonting som de flesta andra kvinnor inte har valt. Då är du fri och autonom individ, precis som jag har gjort ett val som inte heller så många kvinnor har valt. Min bransch är också mansdominerad. Ja, absolut. Men både du och jag har gjort autonoma och egna val som då i någon mening har brutit mot vad de flesta andra gör. Hur tänker du, Olga? Alltså det är klart, och det kommer ju alltid finnas de människorna som gör de här valen. Ja. Jag själv halkade faktiskt in på utbildningen på ett bananskal. Det var liksom inte alls meningen, och jag hade inte fått någon information alls under gymnasiet eller så att det här var ett yrkesval som var möjligt. Vilket jag i efterhand tycker är jättesorgligt, för att om jag inte fick det, då betyder det att massa andra människor inte heller fick det.
Så att jag tycker liksom att det är ett problem just för att vi inte får lov att göra våra egna val. Jag är liksom generellt lite tveksam till den här idén om social ingenjörskonst. Och liksom vi har någon slags idé om att det måste vara på ett exakt sätt, exakt rättvist och jämlikt. Alltså, vad skulle förändras om det var exakt 50% män och kvinnor på alla positioner i samhället? Ja, Gustav, vad skulle bli bättre? Jag måste bara kommentera att det är ju inte fråga om exakt här. För att nu har vi en bransch som är där det nästan bara är män. Mm. Väldigt långt från exakt lika. Jag kan ju se naturligtvis nyttan av att vi har, det blir en större dynamik och vi får in mer kvinnor. Man kan tänka sig att det blir en bättre arbetsmiljö och att kvinnor tillför något som män inte gör och så vidare. Eller så har vi väldigt smarta och duktiga kvinnor som tillför någonting därför att de är smarta och duktiga. Ja. En sak om, så att vi får lite fakta på bordet också här. Tittar man på den här digitaliseringskommissionens förslag så framgår den att över 30% av de som går på IT-utbildningar är kvinnor. Så att så få är det kanske ändå inte. Det är deras egen uppgift och det varierar naturligtvis då mycket. Vissa har bara några få procent och andra upp mot 50%, men sammantaget är det alltså över 30%. Men det som jag tycker i den här diskussionen, nu verkar det som att det är ingen debatt längre för alla är överens om att det här förslaget är dåligt. Och då blir nästa fråga, hur kan en statlig utredning lägga fram ett förslag utan att ha gjort en kontroll av vilka konsekvenser det får, utan att vara insatt i de här frågorna. Du är ändå rätt. Är det 30%? Jag trodde att det var cirka 15%. Det är deras egen uppgift. Jag tänker bara om vi nu ska gå in på fakta. Göra det ordentligt? Ja, absolut. Den tabellen i deras betänkande, och där konstaterar jag att där har de ju tagit med ett antal utbildningar som jag annars inte skulle tycka är på marginalen i det här perspektivet. Tittar jag på de typiska data IT-utbildningarna så är det 10% där. Okej. Då är det lite mindre än 30%. Ja. Vad tror du skulle bli... Det är deras uppgift, som sagt. Okej, men du som ändå är för att man skulle hitta lösningar för att få in fler tjejer. Vad ser du för de som inte riktigt är med på det tåget? Vad blir bättre av det, Olga? Vad skulle du säga? Alltså jag tror du som är kan branschen. Ja, men jag tror att det skulle hända jättemycket. Alltså till exempel så... Stockholm har blivit en jättestor startup-scen till exempel. Och det är jättefå kvinnliga grundare i alla de här tekniska bolagen som vi har. Mm. Det tror jag är en grej som skulle ändras. Och jag tror också att de uppfinningarna som skulle göras, de skulle göras av kvinnor och mer för kvinnor, till exempel. Jag tror också att liksom, det vore grymt att få in kvinnor i IT-branschen för att det är en stabil bransch och man har bra lön och att vi har liksom ett samhälle med en jättestor löneklyfta. Det finns pengar där. Ja, precis. Jag tänker, oavsett vad man tycker och tänker kring det här med individens fria val som jag inte tror riktigt på är liksom en realitet, så är det ju så. Vad menar du med fria? Jag menar det att jag tror att individen har inte de här fria valen, utan vi är väldigt mycket formade utifrån till exempel fördomar och föreställningar om kön. Och det är precis det som kvinnokonventionen till exempel utgår från när de i sin artikel 5a säger att stater som har skrivit på konventionen är skyldiga att motverka och eliminera könsstereotyper. Och att det har en demokratisk effekt att kvinnor och män inte finns med och påverkar olika områden. Vad säger du om det, Anders? Om man inte riktigt är helt fri i sitt val, så att säga. Om det är så att man formas av... Naturligtvis är det väl så att vi alla i någon mening är begränsade av olika föreställningar och fördomar. Det ska ju naturligtvis motverkas. Men jag tror också att vi som individer har en möjlighet att påverka våra egna liv. Och det måste vi erkänna för oss själva också. Mm. Och använda den frihet vi har som individer. Att vi är inte så utlämnade åt strukturer och kollektiv som vi ibland vill göra gällande. Mm. Men självklart är det så att vi ska inte definieras eller begränsas av våra kön. Det ska vi motverka. Mm. Men vi kan inte heller liksom tvingas att göra okonventionella val bara för sakens skull. Det är ju också att begränsa människor. Mm. Att vi måste vara normbrytande. Ja, precis. Men jag tänkte på det. Vad kan du göra för att nästa generations Olga då, som sa att hon hade inte riktigt någon som... Alltså hon halkade in på den här utbildningen. Hur ska du göra för att nästa generation inte halkar in i de här tjejerna? Dels är det förstås alltid en fråga om hur man lägger upp rekrytering. Men det är det första vi alltid pratar om. Och det som vi alltid försöker vara på. Vi måste locka in kvinnor till det här på något sätt. Men vad jag tror också är viktigt... Att om de inte vill då, som man säger. Om det blir lite så jag tror att vi måste ju veta att vi vill leverera någonting i utbildningen sen också. Mm. Och det är ju faktiskt en fråga att alla som jobbar med teknik gör ju det genom att jobba med människor. Och jobbar man i organisationer med folk, till exempel i en ganska ojämställd bransch, så behöver man veta någonting om hur det fungerar. Jag vet att vi har ju killar som går på IT-utbildningar här. Vi har två stycken. Vad tänker ni då? Tänker det här om tjejer skulle få sina studielån betalda för att få in fler tjejer, att det lockar tjejer? Vad tror du om det? Skulle det locka fler? Ja, men det tror jag faktiskt. För det är ju redan orättvist nu att liksom kvinnor tjänar 3 miljoner
mindre än män under sin livstid. Och det tror jag ändå är ett sätt att försöka dra drastiska åtgärder för att testa sig på och se om det funkar och se om det... Så för dig skulle det vara okej att plugga med tjejer som får hela utbildningen betal? Ja, men det tycker jag. Ja. För att det är ju redan orättvist för dem. Okej. Vad säger du? Jag tror att det börjar i fel ände att börja ge ut pengar på det sättet. För du lockar kvinnorna av fel anledning egentligen. Du lockar dem inte på grund av något IT-intresse, utan det är bara för att de får en gratis utbildning. Så jag tror snarare att vi måste... Men vad är problemet med det? Jag tänker inte man så lockas hit i branscherna för att de bara vill tjäna pengar. Det kan vara något sånt, men jag är fortfarande av åsikten att vi måste börja i en lägre ålder och för båda könen normalisera dataanvändningen. Jag tänker i grundskolan börja med programmering där, börja med att bara normalisera dataanvändning helt enkelt och göra det till en neutral grej. Programmering i grundskolan. Jag jobbar bland annat med ett sånt initiativ där vi lär 12-åriga tjejer att programmera. Och det är ju jättebra, och man ser ju liksom att de är ju helt orädda för att göra fel. Och det är helt fantastiskt. Men problemet är att sen när de ska söka in till högskolan, då ser de fortfarande att det är inga andra tjejer där. Och de ser inga förebilder. Så att det måste liksom finnas en kritisk massa tjejer för att de också ska kunna fortsätta med det framåt. Det kanske är förslag. Om vi hade fått programmering i skolan, Andrew och jag, kanske vi inte hade suttit här idag. Ja. Mycket bättre. Ja, men vet, klart. Men är det någon som är för det här förslaget? Alltså för att de som ligger bakom den här utredningen och som har gått ut med det här och presenterat det tillsammans med en minister, IT-minister Mehmet Kaplan, sa ju för ett par dagar sedan att det här är ett jättebra förslag, ett jätteintressant förslag. Nu har jag ingen som är för det. Det är lite konstigt. Vi har en professor som är smått intresserad av förslaget, men vi har också en student som tycker att det är bra. Det är ingen som är emot att det blir fler kvinnor på IT-utbildningar. Det finns ju massor med vägar dit. Saco till exempel pekar på just det som ni var inne på, att kanske satsa mer på studievägledning kring de här frågorna så i grundskolan. Men den här typen av åtgärder för vuxna människor, att helt enkelt ge en jättestor förmån till personer som har ett visst kön och diskriminera tusentals andra som har ett annat kön. Det är en usel lösning, och det här förslaget borde regeringen kasta i papperskorgen. Olga, vad tycker du? Vad skulle du vilja se? Finns det någonting som, förutom programmering, i någonting du skulle vilja se konkret som skulle kunna hända? Alltså något konkret. Dels så skulle jag vilja kanske göra om det här förslaget lite. Göra så att det gäller 10 000 tjejer istället för 5 000. Och kanske halvera den mängden studielån som de får subventionerat. Okay. Och sen så skulle jag vilja ha in genusvetenskap på alla tekniska utbildningar. Och sen även programmering, skolan och liksom alla sådana grejer. Men det behövs ju åtgärder liksom sen i arbetslivet också. För det är ju många kvinnor idag som lämnar på grund av en dålig arbetsmiljö. Ja. Så att det behövs ju liksom åtgärder överallt. Det får bli sista ordet. Jag tänker att ni kan prata lite mer sen om det här. Hur ni ska komma överens. Tack så mycket. Vi ska byta ämne.